first ever World Cup win. One will go away with fun. It will be Elmer and Vernon for the silver and bronze. Hittar du något gott? Ja, det blir ju klassiskt rulle på. Ta lite kvar när man inte tränar någonting. När man är sjuk istället så får man gå på defen. Jag bygger en hotellfrukost. Man börjar ju få några hotellnätter nu så de blir ju tråkigare och tråkigare för varje gång. Från början var det pannkakor. Sen känner man att det funkar ju liksom inte, utan nu är man tillbaka till bröd och oftast lite gröt och det vanliga tråkiga. Farsan kommer ju gå på pannkakorna snart. Det är därför vi är här. Jag kommer fan vara nervös. Jag var ju fan nervös inför Boliden. Ja. Då var det ju kanske 30 pers. Min psykolog säger ju att man minskar stress genom att äta och dricka, så att det är fan bara ha munnen full under det här. Jag är ju nybörjare. Det här är ett stort företag att prestera för liksom. Man känner ju prestationsångest. Där var, alla var väl ingenjörer och högt utbildade då. Det är du då. Ja, jävlar vilken ingenjör det är. Nej, så nu är det 3 gånger så många. Ja, faktiskt. Men nu måste man ju prestera. Har du förberett då? Ja, men jag tycker inte om att förbereda mig. Det går dåligt då. Jag ska göra det på uppstuds. Fan vad lätt det är att krångla till sig alltså. Tappa den röda tråden och glömma om vad man ska prata om. Så nu är det dags att steppa upp den också. Det är ett bra föredrag tycker jag. Det är riktigt bra. Det är bara upp till mig att klara av att säga den på ett bra sätt också, så jag inte babblar om massa skit. Eller stå och stamma en kvart. Då har vi ett problem. När stammade du senast? Det var skitlänge sedan tror jag. Jag vet inte fan om jag har gjort det. Jag brukar kunna hålla mig ganska lugn. Det kanske är på ett föredrag i skolan där. När man har varit riktigt nervös. Man ska ut och snacka engelska. Där i 7:an. Ja. Jo. Du vet att det är engelska då va? Ja. Då drar jag hem. Sitter kvar här. Det är frukost. Att snacka engelska till 100 ingenjörer då hade inte jag gått upp på sängen kan jag säga. Då, fy fan. Vi ska till, vad ska man kalla det? Trollhättan Action Weeks mingel, eller de har bjudit in typ 60 företag här kring som samarbetar med Alliansloppet då. Och vi ska höra på lite föreläsningar där. Och sen ska vi även göra en föreläsning vi också i slutet av den dagen då. På en 20 minuter ungefär. Så det blir nog nytt, men det blir kul. Och det blir superkul att träffa alla företag. Det är mycket folk som man inte har träffat förut, och det finns mycket att lära från dem. Vad hoppas vi lyckas berätta då? Nej, men våran vision om hur vi ska jobba framåt och försöka förklara hur vi tror, eller hur jag tror att min väg mot toppen ska vara, och hur vi ska sköta den med det här teamet då. Så får vi se om de gillar förslaget eller inte. Det visar sig inom snar framtid. Mingel på eftermiddagen då? Vilken är den starkaste minglen av far eller son, Agnes? Jag tror fan farsan kommer gå hårt då alltså. Då har han sin prime. Han har en timme. Det är det han är här för. Den timmen ska han gå all in tillsammans med dig. Kan jag stå och snacka lite. Så kommer det bli.
jag vänder på den, då så tror jag väl kanske att det är den yngre i familjen som kommer dra till sig folket, som jag säger så. Jag tror att han är lite mer intressant att göra med om vi snackar mingel. Just det, han har lite handikapp. Ja, lite. Tycker du om tröjan? Jag tycker det är nice. Vårviks gård, är det dit vi ska? Säkert. Ganska mycket premiär. Jag har gjort någon för min huvudsponsor bara lite. Men det här är nog första seriösa. Vem är huvudsponsor? Boliden. Ja. Boliden och gruvbolaget. Men det är väl okej att säga att det är lite världspremiär för en ny... Om man spinner lite på det. Du är ju så tryggare själv så. Men på min lite så kan jag, men om du är Att jag flyger huvuddelen av tiden har jag flugit det här flygplanet, det är en TP-84 Hercules. Halvvägs in, vi börjar närma oss. När man får se den där filmen och alla JAS-gripen kommer flygande, det är liksom alla killar svårt att drömma på flygan sen där. Så jag måste snacka in med flottiljchefen här så vi får komma och kika. Får ta det till Trollhättan Action Week och ta en förmiddag på flygflottiljen, det är bra. Och den resan har gått ganska bra. Trollhättan har redan fått en del av den. Vi har jobbat mest med individuella idrotter såsom längdskidor, skidskyttar. Vi visar startlistan, vilken som startar var. Och vi visar hur banan ser ut. En tv-buss fullutrustad kan man kosta mellan 15 till 75 miljoner ungefär beroende på vilken kapacitet den har. Här ser man att de har bilboards bara till mikrofon. Ja, vad länge sedan var det ändå. Så häng och så funderar på om jag har någon fråga. Men sist jag gäspade så här mycket då på VM. Ja, i ton. Behöver syre. Spela in. Ja. Har vi alltid då. Rätt powerpoint. Ja, jag snurrar så där. Är du? Vill ni ha något litet bord på scenen? Men går ju där med flicken där, det är bara en fram. 2 är världscupen i år, 3 är sprintcupen, 2 VM-medaljer i Trondheim. Ja, ni kanske tror att jag ska dra ett föredrag om den föregående säsongen som var superbra. Men vi tänker istället att vi lägger upp det och tittar framåt och ser hur ska jag slå Kläbo. Det är det som är den stora frågan. Och ja, det är inte det lättaste. Vi börjar med en enkel film så får ni se. Det kommer att ta ungefär 15 minuter innan ni förstår varför den här filmen speglar min vardag och enkelhet. Alltid 2 deciliter har vi enkelt med vatten, bara dubbelt upp 4 deciliter. Det är nu det börjar koka, det är nu alla är fel. Nu ska man låta gröten i jobbet, man ska inte röra så mycket. Så man ska vänta ut den, kasta i den i fallen. Senast de var 2 ett av världscupen var 22 år sedan, 2002. 2002 föddes jag, så att, det var en stund. With his first ever World Cup win. One will go away with none, and it'll be Elmer and Gordon for the silver. När man har varit skidåkare så alla frågade vem är din största förebild? Är det Petter Northug eller Marcus Hellner? Och jag har alltid gått tillbaka och sagt, nej men det är morfar. För det har jag växt upp med. Han har gjort saker på sitt sätt, han har inte krånglat till det, men han har haft en kärlek till det han gör, han har gjort det på riktigt. Han har gått sin egen väg, han har kanske inte följt alla normer alla gånger. Men han har byggt upp någonting. Ja, men framförallt han har byggt upp en stor gård, eller från att det inte var någonting så han har gått sin egen väg och byggt upp en gård och han gjorde saker som inga andra tror. Men samtidigt så visade det att när han kom till byn där jag var uppvuxen så var det 8 bondgårdar och
ja men nu är det bara hans sport kvar. Så det speglar ju också någonting att man måste våga göra sin egen grej. Och ja men följa det verkligen. Och sen kanske det som imponerar mest med det är ju liksom hur han lever. Han har verkligen byggt sitt eget team. Han har gjort någonting som men nästan ingen annan har gjort innan. Han har sin pappa med sig. Det är han som lagar maten 150 dagar om året. Han har sin brorsa som är sköter media. Det har blivit en ganska viktig del i det nya samhället också. Hur man ska visa sig själv också. Och det är saker som jag verkligen försöker ta med mig och bygga vidare på. Kläb och morfar är ganska olika, men ändå ganska lika. Ändå inte. De tänker i grunden på samma sätt, även fast de håller på med helt olika saker. Den ena har varit en tjurig gubbe som har harvat på hemma på gården, och den andra har varit världens bästa skidåkare under lång tid. Och de tänker liksom enkelhet och inte krångla till det någonstans, utan hur ska man bygga vidare, hur ska man komma till nästa steg. Och det gäller liksom att planera långt i förväg. Som för mig då, det gäller eller som för oss skidåkare, i alla fall i min filosofi, den som planerar bäst hur man ska jobba resten av året i maj, april-maj. Det är den som kommer leva det bästa skidåkarlivet från juni till mars, och det är den som kommer kunna träna effektivast hela vägen. Och det handlar mycket om struktur och inte krångla till det någonstans. Mot kanske det största Falun 2027, där det är en hemmaplan där vi har byggt upp någonting bra redan nu som vi ska försöka fortsätta ännu mer med den här gula väggen som vi har haft i Falun. Det har kommit 300 hedmåringar i gula tröjor där det står Edenhagen Fanclub på, och höjt stämningen. Så vi kan kolla på en video på det, och de här ska bli tusentals till VM. Alltså jag har drömt efter den här stunden i hela mitt liv. Då är det klart. Det kan du lägga ner. Vet du vad? Han slår samman till mig. Men jag har varit inne och jobbat. Här i Trollhättan är ju väldigt mycket skidåkning för att vara så långt söderut. Ja, det är det. Så att alla är ju intresserade. Det snackas på lunchen, skidåkning hela vinterhalvåret. Alltså det är ju verkligen jättestort. Och det är ju mycket tack vare det här som de drog igång med Alliansloppet. Och så nu skidanläggningen. Ja, precis. Liten, men för oss är den stor. Det var kort, Emma. Hade du nerver inför det? Ja, jag var supernervös. Det är jätteläskigt att göra en sån här grej. Man förbereder sig in i minsta detalj, tycker man. Men sen när man vaknar där mitt i natten så kommer man på att nej, jag missar ändå några grejer. Men sen på morgonen så känns det ändå bra igen. Och då kör man. Typ så är det för mig i alla fall. Vad får Edvins föredrag för betyg då? Minst 5 av 5. Superbra. Både för att man faktiskt vet vilket jobb det läggs ner på skidåkningen och ändå kan vara en föredragshållare också. Jag fattar inte det. Det är supercoolt, verkligen. Och lugnt och fint och väldigt mycket känsla gillar jag. Att man förstår att vad som är viktigt i livet och hur många som kan känna igen sig i det, tror jag. Man kan allt. Ja, det känns så. Jag har ju redan glömt om allt jag har sagt. Var det kul då? Jo. Det var nog rätt kul. Det var många som kände sig engagerade. Och var med och lyssnade. Det var kul. Ha det bra, det är vlogg på här nu. Anger Logs kommer det heta. Det är fan skitbra det. Okej, vad har vi gjort? Då fick du mer smak. Nej, men det här var ju något helt nytt. Första föreläsningen som jag har gjort. Och
Ja, för det första skitkul att åka ner hit till västra Sverige och få träffa mycket goda folk och mycket trevliga företag. Det är någonting vi får göra mer av framöver och få lägga upp planen för kommande vårar när vi har lite mer luftigt schema igen. Men det är kul att se fram emot att komma tillbaka hit till Allianslopp igen i slutet på augusti och men köra på och försöka försvara fjolårets 2 segrar då, 2 av 2, så kan man lyckas med det i höst igen så hade det varit svinkul. Vem minglade bäst i teamet då? Ja, men Cesar snackade om att farsan gjorde ett bra jobb. Han fick ju tydligen löneökning för att han minglade så bra. Så att, och du har gjort ett bra jobb bakom kameran, så det är jag som får underkänt då. Nej, jag tycker att alla gjorde det bra. Det var kul att vi var här allihopa och nu är vi redo för nästa. Får vi se om det leder till något kul. Jag försökte tjata på att det skulle bli JAS-Gripen-flygning till hösten. Fick ett lite negativt svar, men jag lever ändå på hoppet. Men något flyg skulle vi få flyga, så det blir kul. Kanske. Skulle jag få komma dit och prata om hur vi ville. Får vi se om man får flyga.